Ja, men gott nytt år! Hoppas ni har haft ett trevligt nyår, det har vi haft. Tänk vi dig, har... nu är det 2016. Jag var precis på väg att säga det, men absolut. Nu är det nytt år, och många av er kanske känner er lite trötta idag. Ja. Och ifall inte ni känner er trötta så kommer era föräldrar förmodligen känna er lite trötta. Ja, precis. Någon som i er närvaro kanske känner er lite trött. Lite sliten! Och vår allas favorit, Edvard Blom, har ett väldigt bra tips på hur man ska bota den här tröttheten och vad man ska liksom bara göra för att må bra. Edvard Blom har den bästa, ja, med brist på bättre ord, bakismaten. Och här är ett klipp på när han gör den. Man tar en ost, glasskål som tål värme, högsta effekt, smält ostmassa. Vi tänkte, vi ska se hur bra är den här bakismaten egentligen. Han säger också i det här klippet att det är inte som att äta en calzone utan bröd. Utan bröd och skinka. Alltså det vi ska äta nu, bara för att säga det en gång för alla, vi ska äta ost. Vi ska smälta den här osten och för eran viewing pleasure äta upp den. Vi ska äta en smält ost. Det vi ska göra egentligen, vi ska testa ifall han ljuger. För Edvard Blom, jag tror han tycker om allt. Det känns liksom inte som att äta smält ost med sked är särskilt gott. Jag har inte gjort det, har du gjort det? Har du gjort det? Jag hatar ost. Nu tänker ni, det här osten är inte smält. Nej. Men vi ska smälta den under introt. Så då går jag och gör det, så kör ni introt. Kör igång introt! Mukbang. Vi är hemskt ledsna, introt var... Det var alldeles för kort, vi har inte ens hunnit, alltså mikron inte ens igång. Joel är vid mikron just nu som vi... Så att vi väntar nu. Ja, då är vi klara här nu då. Edvard Bloms bakismat, så här ser det ut nu. Det är en ostsås då då. Ost... Men bara äta ost, fy fan. Vadå, ska vi äta en hel... Men Joel, det här är jättebra. Vi hade ju fest igår. Det var ju nyår igår och nu ska vi äta osten. Kolla hur den här sjunker när man lägger ner det här. Det är som kvicksand. Den consumas. Oh, nej. Vi har förlorat. Vi har förlorat skeden i ost. Nej, ni ser inte, men den försvann. Ska jag börja då, eller? Akta så inte äter gaffeln bara. Kniven. Eller skeden. Ja, vi är trötta. Vad ska jag säga? Okej, men nu kör vi då. Vad gör du? Ja, men jag försöker få upp. Okej. Yes. Ja, ost. Men på något sätt känns det som att det är äckligt. Ja, det smakar ost. Det var faktiskt helt okej. Jag kan tycka att det är ganska gott att äta en ostskiva bara sådär. Är det som att äta en ostskiva? Ja, det är det faktiskt. Fast varm. Oh. Jag kan ta lite till. Så är det som att äta en calzone? Det påminner om det, ja. Det är inte om det ser ut sådär. Det är någon... Men det är varmt. Är det jättevarmt där? Hon blåser ju bara. Nej, kör i. Du kommer nog gilla det. Ja. Det var inte så farligt. Nej, det är inte äckligt. Det är ost liksom. Det var inte så farligt. Ja. Testa nu då. Här. Okay. Men fy fan, jag tycker inte om det här alltså. Fast jag äter ost med ostpizza så det borde inte vara. Ja, men nu. Men då Edvard Blom, det här är för dig. Nu kör vi. Det är som att käka pizza. Okej, okay, det var inte så äckligt. Är det verkligen som att käka pizza? Men Eva Blom säger ju... Det här är exakt en calzone. Men Eva Blom säger mycket saker. Han äter ju hellre det här än en pizza, säger han ju. Ja, men det är bara fett där. Ja, liksom, det är som jag skulle ändå hellre äta en pizza. Du kan ju prova till. Ja, jag kan. Det var... Du svor att inte göra det, men... Det här var inte så äckligt som jag trodde. Jag är inte besviken på mig själv. Ja, fast... Vet du vad? Vet du vad som händer? Ju mer man äter, ju äckligare blir det. Det blir liksom som att sitta och trycka i sig smält ost, det är inte nice. Tänk efter vad vi gör just nu. Ja. Vi sitter här och äter smält ost. Jag skulle vilja ha det här på tub på något sätt. Men är första känslan, det är gott just här. Och sen bara... Om man låter den ligga och liksom marinera lite i munnen, då så känner man så här, är det kanske inte är så nice. Nu börjar det bli lite så här, efter tredje, fjärde skeden, då börjar man känna så här. Tänk dig det här, när det samlas vår mage, så är det bara en sån klump med ost. Ska du köra en ordentlig sked nu då? Sådär. Vi kommer ju börja må illa.
Vi kommer ju börja, jag känner redan att jag ska säga så. För jag mår illa det. Åh fan. Vi ska säga så. Jag tar den här. Och sen bara. Nu börjar det här då. Det är... ja, okay. Fortsätt. Fortsätt, nu kör vi. Det är så vidrigt där, det ligger en jävla sked. Lite ost. Men vi ska rädda skeden, det är vårt uppdrag. Så... säg... vi ska äta fram. Saving Private. Nej, nej. Alltså nu börjar ju osten stelna också, då blir den så här, kolla. Nej, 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 nej. Vad mer? Nej, men fy fan. Okej. Nej, men nu börjar det bli äckligt. Det, du ska gilla det här, det här är gott. Edvard sa det, Joel. Edvard sa, Fy fan vad det börjar bli äckligt nu. Du, jag är klar. Är du klar? Jag är klar. Men Joel, du älskar ju mat. Men jag klarar inte. Du älskar ju mat. Men jag klarar inte mer. Åh, Joel, här kommer bitvaret. Men fy fan. Okej. Ska vi tappa upp skeden och se på den i alla fall? Vad som hände med den? Det kommer en ostig sked ju. Nu vill jag inte, nu har ju du haft. Där då. Där. Vi räddade den. Men jag... Okej. Men Joel, ändå en sista tugga. Nej, nej. Men då blir det en liten sked. Nej, men det där är ingen sked. Nej, men jag klarar nej. Inte mer. Jag orkar. Får du prenumerant? Nej, men det är så mycket ost. Jag har ätit mer ost än er två. Nu. Okej, en till. För den är nej, nu är det. Jag klippte bort den här. Jag kommer klippa bort den här. Nu är det dags för röstning. Nej, rankning. Rankningen av maten. Rankning av maten. Emil, du börjar. Den får väl två Edvard Blom. Två Edvard Blom? Två Edvard Blom. Jag tycker vi förtjänar lite mer. Okej, tre Edvard Blom då. Men Emil, låter inte påverkas av Joel. Okej, fyra Edvard Blom. Fyra, okej. Två. Tre. Jag tycker också inte det var så äckligt. Det blir ju äckligare ju mer man äter som sagt. Så ja men två och en halv Edvard Blom. Ska du också hälla den? Två och en halv Melchior. Det är alltså Edvard Bloms son. Den får fyra av fem ifall man tänker på vad jag hade förväntat innan. För den här, det var godare än vad jag trodde. Men det är inte gott i sig. Så att två stycken Gunilla. Så, där har ni det. Där har vi det, våran Edvard Bloms bakismat. Rätt. Rätt. Glöm inte, ifall ni gillar den här videon så kan ni ju klicka på prenumerera. Så missar ni inte nästa gång vi släpper en mukbang. Ska vi släppa Buzz Lightyear i osten? Klicka här på prenumerera. Klicka här på prenumerera. Nej, här. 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 Där. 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 Och glöm inte att ladda ner vår I Just Want To Be Cool app. Finns på Google Play och App Store. Och glöm inte klicka. Oj, det är så mycket ni ska göra nu. Jag vill säga att ni ska klicka på gilla, gilla men det måste ni inte göra. Alltså de andra två sakerna är mer viktiga. Så det är de gilla, prenumerera appen. Nej, nej, prenumerera appen och ni sen gilla. Alltså, gilla. Ni måste inte göra gilla. Ni men helst. Och berätta för era kompisar. Ja, men nu börjar det en till sak. Ja, sant. Berätta för era kompisar behöver ni inte heller göra. Fast det kan de göra. Du kan, ifall ni skulle gjort det utan att vi hade sagt det. Så hade så, då kan ni göra det. Så liksom om det inte blir för mycket begärt. Ja. Ge varandra julklappar. Jag har köpt två stycken var för att ge varandra. Man har inte köpt någonting till sig själv, för man kommer få av de andra. Tror ni att det finns doftljus i Buzz Lightyear-form?